sluta. Du är fan bäst. Nej, bort med. Jag visste inte vad jag skulle tro, om jag skulle vinna eller inte. Från den vändningen går från näst sist till tvåa. Det kändes ju helt sjukt. Om man är vinnarskalle så är det jobbigt om det är någon som fuckar upp det liksom. För hade juryn bara varit snällare så hade jag ju vunnit. Så är det ju. Fuck me! Det går skitbra. Jävla mat. Känner du bubblar i magen? En sån dubbeläggspizza med två stekta ägg. Och en hel jävla och bacon. Och bacon. En hel kyckling med ben. En hel kyckling med två pizzan och friterar det. Sen smörjer min alltid med bearnaisesås, ströbröd, friterar en gång till. Virar man bacon runt hela pizzan. Och pommes. Med sylt och choklad. Och sen är det klart. Oj, det är alltså. Jävlar. Alltså. Då sjunger ju en bär. Det är väldigt hög spänning när man har jobbat med det här nu i hur många månader som helst. Så det är klart att när de ropar ut Robin så blir man lite så här happ. Men sen när man tänker efter, jag är jättenöjd. Jag vet att jag fick Sveriges röster. Det är ju verkligen en vinst ändå. Största idol, säger hon. Ja, gulligt. Ja, det ska bli intressant att se vad det här tar vägen. Alltså. Jag smilade inte upp mig tillräckligt. En gång till. Kimi no ashimoto terasu yo. Bra jobb. Bra jobb. Inte bra jobbat. Bra jobb. Hej! Rädda mig då! Den här tiden har ju inte påverkat mig som person någonting. Jag känner ingen skillnad när jag ligger hemma i soffan och läser en bok. Men som artist så blir ju allting så uppskalat jämfört med förut. Och allting på större nivå, det är större stressnivå, det är mycket mer människor runt den. Det är människor som försöker trycka ner dig, det är människor som försöker göra dig större, det är människor som är falska, det är människor som är äkta. Det är jättemycket roliga kommentarer faktiskt som jag läser ibland. Det är inte riktat till mig utan det står om mig. Jag har något så här, någonting som går folk på nerverna. Jag vet inte vad det är. De vet inte heller vad det är. Men de gillar bara inte mig. Även om de tycker att jag är bra så gillar de mig inte. Kanske inte tillräckligt lång. Kolla här, om det kommer en revolution. Då är det alltid något man inte gillar. Det är du. Jag? Ja, du är det där annorlunda som man gillar att det är annorlunda. Men det är något med annorlunda man inte gillar för att man är orolig att det ska förstöra någonting. Nej, men alltså, jag vet inte om det är bondläppar som har samlat på sig en massa jävla attityder och grejer. Eller om det bara är folk som vill provocera. Eller jag vet inte vad det är. Här gömmer sig fridorna. Här gömmer sig fridorna. Ja. Typ så här. Jag måste alltid ha stil när jag sover. Så. Ja, det är en kille som skrev på Twitter då att ja, Yohio ska uppträda och sen hashtagga en baseballträ och hej då Yohio. Det där är ett konkret hot. Så det där, jag har kontakt med polisen sen innan. Jag har så här överfallslarm och grejer. Varför tror du folk blir så provocerade av dig? De tycker inte om när man bryter av från normen. Jag har kollat upp den här killen. Och han är en vanlig fotboll- och hockeyspelare som är manlig man. Och då är man som ett djur. Och djur tycker inte om sånt som är annorlunda. Får de ett barn som är missbildat, stöter de bort den så den ligger och dör någonstans.
Så människan är inget annat än ett djur och vi tror att vi är så jävla smarta. Men de flesta är inte det, som den här killen. Han är inte så jävla smart. Han är en trångsynt människa som tycker om att dricka öl och kolla på sport. Jag är inte en jätterädd människa. Även om det kan komma obehagliga hot och så är jag inte så jätteorolig. För jag orkar inte tänka på sånt helt enkelt. Och jag har människor som skyddar mig, om man säger så. Och sen så får jag skylla mig själv också att jag har starka åsikter och inte är rädd att säga dem ut i media. Som de flesta vet så hatar jag K-pop innerligt. Men du gillade K-pop. Några K-pop, ja, sa du ju. Men jag måste förklara vad jag hatar först. Okej, vi ligger i grund, vi ligger i grund. Vi pratar om hatet först. Därför att det är så översexualiserat, precis som du sa. Och det är det jag avskyr, jag spyr på sånt. Till exempel host Lady Gaga, äckel jävel. Aha. Där, samma Nicki Minaj till exempel, hon är ännu äckligare. Hon sjunger typ K-ordet i alla sina låtar och det är med på Hits for Kids som spelas på så här skoldiskon eller dagis. Det är äckligt på riktigt. Hur fan kan man ens ha mage? Det enda sättet att nå ut med saker jag tycker är fel, det är att säga det rakt ut. För att folk fattar inte annars. Även om det inte är roligt att vara hatad så kan det faktiskt vara kul ibland att vara hatad. För att det är roligt att provocera på ett sätt. Hat med Johio. Ja. Imorgon passet till P3. Kanske jag kan döpa om det till Johatio. Ja, det, då kan vi ju göra en gilla. Ja, Johatio. Ja, det där får vi fila lite grann. Så där, ja. Nu är vi på väg till Stinsen för att ha signering av min skiva som släpps idag. Hur känns det då? Det ska bli kul att se hur mycket folk som kommer nu efter Melodifestivalsvängen och så. Det är akut. De håller på, det är rekordpublik. De håller på att stänga stället för att de river det snart. Va? Vi skulle varit där nu. De har skjutit en kvart. Är inte vi där då? Då måste de stänga ner. Men gud, varför är det så mycket trafik för? Är det påsk nu idag? Jävla Jesus som ska hålla på där och återupplivas hela tiden. Erik Sade hade rekordet där ute förut. Det här är dubbla. Det är det. Men girl boy. Girl boy, girl. Jag kan inte girl boy. Jag är redo Stinsen! Yes. I alla fall. Jag hoppas det fortsätter. Jag hoppas man ju. Det är fantastiskt kul. Hejdå! Du har en godnattsaga. Vi streamar nästan bara förnamnet när Johio äntrade scenen. Det skreks, viftades och gräts. Samma hysteri som vi sett gamla tv-bilder från 1960-talet. Då stod Beatles på scenen. Även när fans gråter så brukar jag bara skratta lite liksom så, och vara gulligt. För att det är väldigt gulligt, men sen när jag tänker efter så är det bara, men shit, att de ens kan gråta över mig, varför det? Men just när man sitter där i den situationen, jag vet inte hur jag ska göra, om jag ska trösta. Hon är inte ledsen, hon är ju glad, fast man vet inte riktigt hur man hanterar det. So shine.
Han som håller i de här signeringsturnéerna har jobbat med det i 20 år och han säger att det har aldrig varit så här för en svensk artist. Och när han är helt exalterad och säger att det här är galet, det händer liksom inte egentligen. Du ska leva i det här nu och känna dig lyckligt lottad, för det är ingen som får vara med om det här. Jag kan inte sätta mig in i det, för att för mig blev det där vanligt nu. För att jag hoppade in i ett sånt kaos. Är det bara jag som ska ha kaffe nu? Jag vill inte ha något kaffe. Jag vill hellre ha mitt te. Jag smakar på kakan, bakar ett lakan. Som sitter ju efter en kaka som är så god att det är choklad i nutiden. Hur mår du nu för tiden? Ja, den frågan får jag faktiskt aldrig. Nej, hur mår du? Frågan är alltid hur känns det? Ja, nej, men det är en helt annan fråga än hur mår du. Ja. Ingen har sagt det. Mår du bättre nu när det går så himla bra i Sverige? Nej. Tänk om det skulle bli som Justin Bieber. Det måste ju vara ensammaste yrket i världen. Shit, vad ensam man måste bli till slut. Det är ensam på toppen. Ja, det är så. Jag känner mig ganska ensam också. Ja, men det... Jag börjar känna mig mer och mer. Ja. Jag har gjort transcenderingar när det kommer noll personer. Det har jag gjort. Man sitter bara och tittar. Folk går förbi. Kommer. Ja. Kommer sen. We are the wild youth. We're setting fire to our insides for fun.